Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Kodsnack. Mm. Eh, och med mig har jag Fredrik. Hej, hur är läget? Jo, det är bra. Det känns bra att vara tillbaka i podden på något ja. sätt. Det, det har varit ett tag. Jamen, precis. Det har varit fullt upp kan man säga. <laughs> <laughs> ja, det är så som det blir på hösten. Ja, alltså det känns som att det, det, den här tiden på året så är det ju liksom bara, ja, det är mycket helt enkelt. Mm. Det, på alla håll. Ja, precis. Eh, men du har varit, i, du till exempel har ju varit i, i Köpenhamn. Ja, eller ja, Malmö får vi säga. Det är ju ja, var, var det i Malmö? Ja, jag har ja. för mig att man åker över bron, men det är alltså i Malmö? Är det... Ja, precis. Det, ja, det är många som åker över bron ändå för att de kommer inflygande till Kastrup. Men, jo. Äh, jo. <laughs> <laughs> men, konferensen är i Malmö. Så är det. Okej. Okay. Eh, ah. Ja, nej, det var ju, jag vet inte hur många år det har varit. Nu, men det har varit ett par år i rad nu. Eh, det var lika... Mm. Lika intensivt och kul som vanligt. Eh, när, jag, mm. när jag bokade in resan så där så eh, såg det ut som att vi skulle ha lite saker inbokade på kvällen. För det var ju onsdag, torsdag, fredag. Mm. Eh, det såg ut som att vi skulle ha lite saker inbokade på fredagkvällen hemma. Så att jag, jag var tvungen att åka, åka hem redan på fredag förmiddag. Ah. Så, att, eh, så, ah. så i år fick jag klämma ihop alla intervjuer på två dagar istället för på tre dagar. <laughs> mm. <laughs> så, <laughs> så det var, det var ganska intensivt. Ja men precis, jag hade... Uh -huh. Jag jag, jag, tyckte, jag tog till ordentligt så att jag bokade in en timme per intervju och sen 20 minuters paus emellan. Uh -huh. eh, och sen blev intervjuerna förvånansvärt långa i snitt. För jag har sagt ofta till folk att ja, men det brukar bli ungefär mellan en halvtimme och 45 minuter. Nu var det nog de flesta uh -huh. var dem mellan 45 minuter och en timme. Så att det var så här, intervju, 20 minuters <laughs> paus, intervju. <laughs> så att, jag, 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 så jag det gick har, ett helt enkelt? Ja men precis, jag har en lång lista på på presentationer som jag vill titta på i efterhand. Jag har, ja, hunnit, med, jag har hunnit med att titta på Erik Wastels presentation. Det är han som gör Advent of är ja. ja, en, en, en ren behind the scenes-presentation om Advent of Code. Mycket trevligt. Ja, spännande. Ja. Mm, det, det är kul. Och mm. det var ett bra intervju i år igen? Ja, men det tycker jag. Det är många intressanta ja. grejer. En kille jag pratade med, det var en av de intervjuer som faktiskt tog in, fyllde ut hela timmen. Han sa efteråt att Oj, de, här, de här ämnena trodde jag aldrig vi skulle kommit in på. Så det känns ju som det liksom, trevligaste betyg man kan få. Det är också så här Den ser jag fram emot att släppa också för att det känns som att vi har några ämnen som vi, som vi kan diskutera vidare senare också. Det var spännande. Mm. Och, och som vanligt så kommer de här intervjuerna liksom lite grann några gånger under året. Och särskilt då under våra lovmånader och helgmånader. Ja, så brukar ju man, de här intervjuerna dyka upp. Precis. Ja. Men en hade redan gått ut va? Ja, det är den med Azad Balabainian om VR och AR och sånt. För det är roligt. Just det, precis. Ja. Ja, men kul. Är det någon av intervjuerna du ser fram emot att så här verkligen släppa ut till våran så vi kan previewa lite igen här? Eh, Är det någon oh, som du kommer ihåg? Svårt. Eh, ja, men den sista, den som jag pratade om förut som jag tror blir mer diskussion kring. Eh, var med en ah. eh, utvecklare som heter Tomer Gabel. Eh, ja, han hade många, många åsikter och många funderingar som vi kom in på. Så här, om var hela utvecklarbranschen mm. är på väg och vad som, vad som kan tänkas hända med den. Så att, mm, det blir det spännande. Blir spännande. Mm. Lite större ämne sådär. Det kan man bara... säga. Lite vidare mm. perspektiv. Okej. Okay. Eh, bra. Eh, jag, jag har varit på vår årliga konferens. Den här gången var vi på Koh Samui i Thailand. Mm. Mm. Det var varmt och svettigt och fuktigt. Och ja. uh, ledde till döden av min telefon för er som har följt med i den sagan. Um, Just det. Uppdatering. uppdatering på det är att det kanske löser sig direkt efter att vi spelar in den här podden. Men vi får vi väl se. <laughs> Jag tar inte ut någonting i förskott kan vi säga. Nej, för... <laughs> Utan... <laughs> var, var det något speciellt tema på hela grejen i år också? Ja, i år så var det Indiana Jones-tema. Mm. Så vi, vi fick ett, ett uppdrag av en arkeolog att försöka leta reda på en, en 3D-printad dödskalle. Som, <laughs> ja, det var det, som vanligt så är det lite, ja, lite lustigheter som händer. Mm. Ja, det, var, det är alltid bra att träffa sina kollegor. Det, det, är ju redan, det blir väldigt intensiv vecka liksom. det, Allt ja. på en gång. Sådär. Just det. Um, men, ja, men det blir bra. Uh, lite andra prylar som kommer. Uh, det är bekräftat nu att i januari, det blir sista veckan i januari, så 23 januari tror jag. Uh, så är jag på meeting C++ i Stockholm igen. Uh, ja. Och uh, har ett talk om hur man snabbar upp Kompileringstider i C++. Uh, ja, det känns som ditt område. Det känns som mitt område och vi går djupt. Vi, vi ska göra konstiga grejer för att få C++ att kompilera snabbt. Uh, så, så det är någonting att se fram emot. Uh, mm. uh, och uh, även uh, så kör vi våran jävle uh, Meetup. Uh, vi hade ett, uh, en träff förra veckan. Väldigt mm. trevligt. Uh, och där det pratades om Vue.js Och även om Next. Uh, oh. mm. JS. Det är ju, Next. JS är ju en sån statisk site-generator. Mm. Uh, så liknande Hugo. Som vi använder då, i, i podden. Mm. Men uh, det, som var, det som var schysst med det var ju att eftersom du skriver, uh, skriver i JavaScript. Då, um, så, så kan du blanda front-end och back-end implementationen och välja dynamiskt vad som genererar status och vad som blir frontend-kod. Ja, ja. Intressant. Um, så det var, det var ganska spännande att se. Mm. Um, det, jag har fortfarande svårt för hela JavaScript-ekosystemet. <laughs> har inte riktigt... Uh, jag är för gammal för att lära mig sådana <laughs> nya grejer. Men, um, men I mean, det var helt klart intressant. Och Vue.js... Uh, jag har ju tittat lite på React förut. Uh, View känns lite mindre, eller liksom lite slimmare än React på något sätt. Att, uh, väldigt low overhead för att komma igång. Uh, men mm. uh, ja, det är sådär, det är svårt att uh, bedöma hur bra någonting funkar efter en presentation när man inte har jobbat med det själv. Men ja, ja, det ser helt klart intressant ut. Uh, mm. Så det var de sakerna. Så titta in på, eh, på meetup.com eh, för Gävle Utvecklare Meetup, Gävle Dev. Mm. Eh, vi har en träff också där som kommer i januari antagligen. Eh, och sen så eh, eh, Stockholms Eplapp Meetup eh, i januari också. Eh, så det är väl de sakerna som händer på min sida. Mm. Bra grejer. Eh, yes. Ska vi köra igång med något ämne här? Absolut. En av de sakerna som jag har hållit på med medan jag har varit uh, borta var att jag har uh, hittat en bugg i LLVM, vilket inte liksom... Uh, <laughs> Inget Hitta buggar med. kan man göra. Uh, nej, precis. Ja, alltså det är ett stort <laughs> projekt. <laughs> det det, det <laughs> <Ja>. finns buggar. <laughs> det <är> sant. <laughs> Vissa saker är inte lika mogna som andra saker. Eh, så mm. är det. Eh, och eh, um, sen eh, lyckades jag laga buggen och skicka in en patch och efter mycket om och men få min patch accepterad. Eh, det så är det är lite roligt. Är lite roligt. Mm. Nej, så jag tänkte att vi kunde prata lite grann om det. Uh, mm. Så vi kan väl börja med vad själva buggen är. Mm. Um, och då är det så här, LLVM är ett väldigt, väldigt stort projekt. Det försöker göra väldigt mycket saker. I grund och botten så är ju LLVM biblioteken det det säger, low level virtual machine. Så mm. ett sätt att bygga virtuella maskiner för. Det är ju det som det är känt för på något sätt. Och sen så har man ju då byggt klang som en C++ och C-kompilator ovanpå LLVM. Men så finns det ju även tusentals andra implementationer av språk ovanpå LLVM. Mm. Men en av de sakerna som också finns i LLVM är att det innehåller en mer eller mindre komplett ersättning av GCC Gnu Toolchainen. Okay. Och det innebär alla de här små verktygen, inte bara kompilatorn. Utan ah, okay. Assembler, länkaren och även de här andra verktygen som man kanske inte tänker på så mycket. Som... Mm. Uh, AR, så för att plocka mm. objektfiler och stoppa det i ett ARQ. <laughs> nej, no, det um, tänker jag inte så ofta på det. Nej. Uh, nej, precis. Men det finns en LLV-implementation av det också. Uh, Objektdump som används för att uh, manipulera uh, objektfiler i efterhand. Uh, och uh, även uh, Strip. Uh, och Strip är ju ett sånt program som tar en binär som innehåller Debugg information och annan information och så plockar den bort allting som inte behövs för att binären ska köras. Så du kan tänka dig att om du, om du bygger en debuggversion av, eh, av en binär och sen så kör du strip på den så får du oftast bort all debugginformation därifrån och får binären väldigt mycket mindre. Ja, just det. Eh, det den plockar också bort saker som inte behövs. Um, så den kollar, liksom, den har en lista på saker och ting som behövs för att den binär ska köra och så plockar den bort resten. Okej, okay, um, det låter lite spännande sådär. Ja, <laughs> uh, um, vi kommer komma till det. Uh, och i vårat... Uh, en av fördelarna med att använda LLVM's versioner över Gnus versioner av alla de här verktygen. Det är att LLVM's versioner generellt sett Funkar på alla binärer. Och det betyder då, så till exempel. Om jag då på Linux korskompilerar till Android. Eh, för att använda Gnus version av Strip. Då måste jag ha en speciell Android Strip. Jaha. Eh, som är byggd för Linux då. Så jag kan inte bara köra Strip och så binären. Utan jag måste köra eh, Android arm 64 strip mm. Det är kul. Och um, det, det, det gör att det blir lite mindre bekvämt i vissa situationer. Att <laughs> ha en massa speciella, specialfall då för varje binär typ och så vidare. När man ska mm. stropa dem. Eller göra liksom. Beroende på vart i liksom pipelinen du gör strip. Då. Um, så så det, det, en av de sakerna som fördelar med LLVM är att du har LLVM strip. Och sen kan du köra det på i stort sett vilken binär som helst på vilken plattform som helst. Du kan ta en, en Linux-binär och LLVM-strip och så kan du köra det på en Windows-maskin om du vill. Det, bara Äm, det är eller tvärtom. ju det är riktigt stort. Ja, och det är ju liksom i stort sett alla de här bitarna med, med LLVM så funkar alla programmen på det sättet. Och det har ju göra med hur de har strukturerat sin kod helt enkelt. Att de har ju då LLVM innehåller vid det här laget en stor bibliotek med objekt och binär manipulerande funktioner. Och då kan de väldigt enkelt då säga ladda upp liksom en, en abstraktion över hela den här binären i minnet. Och så får man en klassstruktur då, över hur den binären ser ut. Och sen kan man då göra sina operationer på det. Ja, just det. Um, så det gör ju att de, allt är ju korsplattform då. Uh, till en gräns, men, men ja. Um, så, så vi, vi tänkte, ja ah, men för att jag satt och jobbade med, jo men jag satt och jobbade med en uppgradering av Toolchainen till Android. Och då kom jag på, ah, vänta jag behöver ju faktiskt inte ha Gnu-verktygen här alls. Och sen så är det också så att Android Toolchainen den du laddar ner från android sida nu, den innehåller inte ens Gnu-toolchainen längre. Ja, helt um, fint. De har ju deprekerat den då. Så att det är mm. ju liksom bara LLVM och det är Googles... Försök till att bli av med all GPL-licens Och det är väl liksom Aha. Det där kan vi väl ha en, en längre diskussion om vid något <laughs> tillfälle men, ja, okay. eh, men faktum är att i dagsläget vill du bygga C och C++-kod för Android Så måste du använda llvm Toolchainen Mm. Och det är inget problem för oss, vi, vi, vi skiter väldigt viktigt, liksom. ja, väl i vilket. Eller det blir till och med det, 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 det bara enklare för oss. Ja, ah, precis. Det är ju dit vi vill också, just för att få alla de här andra. Vi struntar egentligen i vilken licens det är, det är inte därför vi gör det arbetet. Ja, utan det. vi gör det arbetet för att få en konsekvent toolchain på alla plattformar helt enkelt. Yep. Um, men jo, jag satt och jobbade med det, den uppgraderingen och då kom jag fram till det. Ah, vänta, jag behöver ju inte använda Gnustrip. Här. Um, så då la jag in det för Android att vi använder LLVM-strip och det funkade bra och binärerna funkade. Och sen så har vi ett sånt if statement där vi genererar våran liksom våra skript då. Um, och då tänkte jag så här, ah, men LLVM-strip kan jag ju faktiskt använda överallt. Mm. Uh, jag behöver ju inte specialcasea det här för Android. För att då, det är ju liksom jättebra. Jag kan ju bara säga, ja ah, vi kör alltihopa. Yep. Um, och så committade vi det, skickade ut det och allting funkade. Gick igenom QA, alla var nöjda. Uh, och sen så, dagen innan den skulle gå ifrån Alfa till Beta den releasen. Så kom den tillbaka och så sa de, hej på den här specifika armplattformen så funkar inte längre binären. Okej. Okay. <laughs> Varför inte det? <laughs> <laughs> va, va är det som, va, ja, vad är det som händer här då? Um, och vi, vi fick ingen konsekvens i det heller. För att vi fick. Det var bara vissa plattformar där, um, där binären inte funkade. Och det, när jag säger inte funkade så menar jag jättekonstigt meddelande ifrån Kernel. Aha, Eller snarare okay. ifrån Libc... Så LibC som, som är ansvarig för att ladda delade objekt mm. sa det här är inte ett delat objekt. Okej, okay, det hade man ju inte väntat uh, Nej, och då är det Ja, uh, nej det är det visst Jag kan ta samma binär den till en helt annan uh, NAS-plattform och där funkar den. Mm. Uh, men inte på den här och inte på den där och inte på den där. Men det finns liksom, vi såg inget mönster i vad okay. det var som var fel. Och vi förstod inte vad det här meddelandet överhuvudtaget betyder. Det var liksom ett supermärkligt meddelande bara. Ja, verkligen. Så vi började gräva lite grann i det. Och då insåg vi ju, det vi började göra var då att diffa våran Toolchain däremellan. Och insåg att, Ja, ah, vänta här nu, jag bytte ju till LLVM Strip här. Ja, just det. Det ska ju inte ha någon betydelse. Nej. <laughs> Men eh, låt oss testa det. Så testade jag det bara att bygga en Hello World-binär. Mm. Enkelt. Mm. Och eh, strippade den med gnu och, och körde den. Och det funkar Och så strippade jag den med LVMstrip. strip Och det funkade. Och vi tänkte, ja det var inte det. Nej. Eh, och sen så kom vi fram till att, vänta här nu. Det är inte när du kör binären, utan det är när du laddar ett dynamiskt bibliotek. Så jag fick skriva om och skrev en Hello World binär som länkade till libbz 2 till exempel. För ah, okay, Vansip, mm. Ja Och sen strippade jag libbz 2 med llvm strip mm. Och då laddade den inte längre. Samma felmeddelande? Samma felmeddelande. Ja, okay, ja. Så llvm strip gör någonting med Shared Libraries på vissa ARM-plattformar. Som gjorde att den inte gick att ladda längre. Den strippas sönder dem på något sätt. Ja, så då ja. kommer vi till den slutpunkten. Okej, okay, fine. Så då kunde vi fixa problemet. För då var det bara mm. att reverta. Att vi använde LLVM-strip. På eh, överallt. Så jag, då är det tillbaka till Android. Just det. Och så byggde vi om alltihopa. Och så funkade det så kunde vi släppa releasen alla var nöjda. Ja, men, men jag var lite fundersam. Mm. <laughs> jag hade lite svårt att släppa varför det inte funkade. Ja, just det får jag inte um, så jag av. gjorde... Nej, vi vet inte exakt varför. Vi vet bara att LLVM Strip gör någonting på vissa specifika armplattformar. Mm. Um, så det jag gjorde var att sätta ihop ett testcase uh, med två binärer. Där man väldigt enkelt kunde se då att den här ena funkar, den andra funkar inte. Mm. Um, och så skickade jag det till... Uh, llv mailinglistan mm. uh, och sa det uh, här verkar inte vad är det som händer? Är det någon mm. som förstår vad som händer här? Mm. och jag fick ganska snabbt svar ifrån en kille som sa jag tittade på um, jag tittade på binärfilen och undersökte hur de ser ut och vad skillnaden på dem är uh, och ser att i när du använder Gnu Strip då har du en sektion i den här filen som heter arm attributes mm. och i um, i den LLVM strippade versionen så finns inte den sektionen längre. Mm. Aha, säger Fredrik då. Mm. Vad är en sektion? <laughs> uh, och det <laughs> ja. kan jag berätta för dig. <laughs> ja, <själv>. <laughs> <laughs> på, på Linux och på många andra uh, fil, eller, nej, operativsystem så används det ett Um, ett filformat som heter Elf. Det har du säkert sett. ELF. Ja, det känner jag igen. Ja, uh, uh, och det är alltså. Det står för Executable uh, någonting. Det hade jag ju framför. Uh, executable and linkable format. Ja, det står det för. Det, är det, det här vet. är ett väldigt gammalt system. <laughs> <laughs> gammalt det är utvecklat 19, uh, 1989. Oh, för uh, Unis, Unix System 5. <laughs> oj, oj, oj. Uh, yeah. Det var jag inte igår ja yeah. Nej. Och det används i dagsläget av Linux, Android, alla BSD-varianter, Solaris, uh, BOS, Playstation, alla varianter, GameCube, mm. uh, Nintendo Switch, Nintendo Wii, och så vidare. <laughs> det är så att, uh, det, Ja, det är inte Linux specifikt, det är det jag försöker säga. Uh, ah, okay, det, ja. det, det är bara ett, ett, ett format som beskriver... Uh, exekverbara och laddningsbara filer helt enkelt. Mm. Um, och så som de här filerna är upplagda, det är kanske inte är något man tänker på men det är ju liksom lite, det är inte bara maskinkod som finns i en binär. Uh, för att den som så som en binär funkar egentligen, man tänker sig att ah, jag exekverar bara binären. Men det som händer när man exekverar en binär det är inte att man man lägger den binären rakt i CPUn och så kör den. Nej. Det är liksom inte så det funkar. Utan det som händer det är att när du skriver .hello mm. för ditt Hello World program. Det som händer då det är att um, Kernen instruerar libc. Du har någonting som heter en LD-loader. LD-Linux.so heter den specifikt på Linux. Mm. Det är en loader som kommer i ditt standardbibliotek, i ditt libc-bibliotek. Lib Och den loadern öppnar filen, kollar i den första delen av filen, i, eh, där finns det någonting som heter en header. Mm. Och i headern så beskrivs egentligen hur resten av programmet ser ut, mm. eh, utlagt. Och beskriver metadata, till exempel det här, binären, behöver de här delade biblioteken för att köra och så vidare. Och då är det upp till den här loadern då som är en del av libc att eh, titta på, på headern, läsa ut all information den behöver, eh, ladda upp alla de sakerna som behövs då för att det här programmet ska kunna köra. Och sen så får den också en startpunkt som säger här börjar den exekverbara koden. Mm. Och så som Elf-filer, jag kommer lägga ett diagram. Jag kan skicka det här diagrammet till dig nu faktiskt. Så får du se. Och sen så lägger mm. vi det i våra show notes. För att show notes yep. är bra grejer. Um, men där har du liksom ett diagram över egentligen hur en Elf-fil ser ut. Um, Dissected file. Och, precis. Um, och där har du då headers som är metadata om information och uh, en, ett index egentligen över det som heter sektioner. Och sektioner kan vara många olika grejer. Sektioner är egentligen... Tänk dig att du har din header som, som beskriver eh, kapitel i en bok. Yep. Och sen har du sektionerna som är själva datan och kapitlen i boken. Just det. Mm. Så du går till headern och så säger du vart är eh, sektionen för eh, det yep. Och då kan du hitta den sektionen. Eller vart är sektionen för um, själva exekverbara koden? Ja, ah, det är den här sektionen och så vidare. Um, så så funkar en elf-fil ungefär. Och det, är, det är lättare att se när man ser den där diagrammet. Det är väldigt snyggt diagram tycker jag. Mm, uh, som är lätt att förstå sig på. Uh, och där beskrivs det också lite grann hur hur de olika, uh, hur man laddar ut en elf-fil och så vidare. Uh, men som sagt då, De här killarna på LLVM-mailinglistan eh, då. De såg att LLVM-strip tar bort en sektion som heter arm attributes. Okej. Okay. Och de på mailinglistan var osäkra på vad den sektionen betydde eller behövde eller så vidare. Mm. Mm. Men de gav mig ett förslag på att med LLVM-strip så kan jag skicka in ett kommando som heter Minus, minus keep section Och så ger jag det ett sektionsnamn Så jag mm. kunde säga Strippa men behåll arm attributes Så de föreslog testa med det och se ifall det funkar mm. Så det gjorde jag Och det funkade Så då vet vi att det var Det var den här Sektionen Togs bort Och då funkar inte binären längre mm. Okej okay. eh, En kille svarade som Jobbar på Linaro som är ett av de som bygger toolchains och ARM-informationen överhuvudtaget. Och sa att det där mm. är bara en debug sektion som ingen behöver. Så det finns okay. en anledning till att den strippas. Ah, okay. Den är inte ah. nödvändig alls. Nej. Um, men jag fick lite information här då. Så att jag föreslog då att uppenbarligen så behövs den här sektionen för att, det ska, för att de här binärerna ska kunna exekveras. Um, Uh, och det var några andra där som, som jobbade med LVM Strip specifikt. Som sa ja vi kan, vi kan tänka oss att titta på en patch för att behålla den här sektionen. Det uppenbarligen är, annars så funkar inte binärerna. Nej. Men vi måste också lista ut varför varför den här sektionen behövs. Som folk säger inte ska behövas. Eller hur? Um, så det vore, det vore liksom bra om vi kunde lista ut vart ifrån det kommer. Mm. <laughs> ja, det känns skönt. Um, precis. Um, så jag skrev en patch. Det var faktiskt första gången jag skriver en patch i LLVM själv. Mm. Um, det var inte speciellt svårt att göra själva koden. Um, för att behålla den här sektionen. Um, jag kommer lägga um, en annan länk här. Till min commit. Mm. Um, i min Fork. Vänta så ska jag visa dig. Så kommer du också se. Du, så, även fast du inte är någon superhejare på C++ så tror jag att mm. koden i sig är väldigt självförklarande. Ja, det är bästa sorten. Uh, om du tittar på den där. ja är på väg. Ja, det ser ju inte jättesvårt ut får jag säga. Nej, alltså det är i stort sett en, den, loopar, den har en loop där den loopar över alla sektioner i filen. Mm. Och så eh, returnerar man false om man vill att den sektionen ska vara kvar. Eller true om den sektionen ska tas bort. Mm. Um, så det är ju inte så komplicerat. Som Nej, sagt. ganska rakt på sak. Um, ja, så det var, det var hyfsat enkelt att göra själva patchen. Jag kunde verifiera att det funkade eh, lokalt. Eh, när jag hade fått allting att bygga. Stackars laptopen fick sitta och tugga på och bygga hela LLVM i, i en och en halv timme. Ja. Uh, men men uh, ja, jag lyckades få den och och, och funka och alltihopa. Jag skickade in den. Uh, och LLVMs system för att skicka in patchar är ju speciellt. <gård> ah, <yeah. gård> Det är inte en GitHub pull request. Uh, för att deras Hela deras grej, de har ju varit baserade på Subversion. De har precis bytt över till att all kod ska ske direkt på GitHub nu. Bara för några veckor sedan. Men så de har ett gammalt Review system som heter Fabricator. Och Det här kan du hitta på reviews.llvm.org. Och där helt enkelt det man gör är att du, du bygger din patch lokalt. Du, får, du skapar en diff med ett av deras skript. Och sen laddar du upp den diffen till, till deras system då Okej okay. och, och därifrån så, så blir det en diskussion Därefter blir det en ganska likt eh, en, mm. en GitHub pull request eller någonting liknande um, mm. Men här är en länk till Till reviewn, kan man väl säga mm. Och där kan man då se liksom Man kan göra inline kommentarer Man kan diskutera i stort och så vidare så att, Uh, det är inget dåligt system. Det är bara väldigt annorlunda när man inte är van vid det. Ja, ska vi kan man ska komma in en gång och bidra ja. med en grej. Så blir det, det lite grann att sätta sig in i. Precis. Uh, det vart en, en hel del diskussion där uh, Och folk ville försöka förstå mer varför det här händer. Och sen var det en diskussion om mer uh, om det här inte är en sektion vi behöver och det bara händer på vissa plattformar. Är det någonting vi verkligen ska acceptera som en patch utan ska inte folk bara använda keep sections argumentet och eh, så att vi inte lägger i sektioner som inte behövs. Um, och så vidare. Så mycket sådana diskussioner var det. Uh, så jag tror att det här pågick i två veckor ifrån att jag hade skrivit den första patchen Till att jag förstod exakt vad det var som hände Och det var med lite samarbete med en av killarna på llvm listan Så lyckades vi lista ut att Efter lite liten undersökning så det jag kommer fram till är att det här hände på debian baserade ARM-system Okej okay. um, Så Det hände inte i Uh, på uh, uh, liksom, uh, några andra system än Debian-baserade Men då pratar vi ju alla Raspberry Pies Alla mm. ubuntu baserade Alltihopa Och så vidare mm. Ja, um, det finns ju ett par stycken Ja, så, så vi lyckades lista ut att det här hände på Debian-system Och så behövde vi lista ut varför det hände Och det mm. visade sig då vara um, I Glibsy så fanns det en En bit av, av deras kod som var specifikt till Debian så eh, Debian hade en patch till GLIBC okay. Som specifikt kollade efter den här sektionen. Okay. För att läsa ut information där ur. Hmm. Men den informationen behövdes inte. För det är en gammal patch som har funnits i tiotals år. <laughs> um, cool. och, och behövs inte längre på moderna system. Um, men den i stort sett kräver att du har den här sektionen i, i dina Elfie-filer. Mm. Så den gör egentligen inte med um, den längre, men den kräver att det finns där. Ja. Yeah. Oh, um, ja, precis. Uh, och bara som sagt var en patch till, till GLBC för Debian-baserade distributioner. Um, så en av killarna på i, i den uh, hörde av sig till Glibsemintaining för Debian Och han höll med om att det var en bugg i deras patchet och att det var att de antagligen bara ska ta bort den patchen Och jag klickade faktiskt vidare här länken nu och det visar sig att de har tagit bort den patchen mm, Men mm -hmm. uh, Det kommer ju ta år <laughs> ja. Innan det har spridit sig till datorer som folk faktiskt använder. Ja men precis. Förr eller um, senare kommer det här att finnas ute. Men eller ja, senare kommer det att finnas ute. Senare kommer det här att finnas ute kan man väl säga. Mycket senare. Um, så så ja, ja, det var spännande uh, om uh, det här skulle funka eller inte. Men mm. uh, till slut så vart min patch accepterad. Det som jag spenderade mycket tid på var att skriva Bättre dokumentation, bättre tester Själva koden jag hade skrivit ändrades nästan ingenting alls under tiden jag mm. uh, um, Gick igenom deras reviewprocess, mm. Men jag behövde ändra dokumentation Jag behövde lära mig hur deras testsystem fungerar um, Och uh, Så det var det, det var det som tog Lång tid oh. um, Men jag måste säga att för att vara ett så stort etablerat projekt och um, det här ändå var en ganska knepig grej vi gjorde. Uh, rent. Mm. Jag ska inte säga att det var en knepig kodgrej vi gjorde. Utan det var en knepig grej vi gjorde för att få alla att förstå exakt vad det var som var fel. Och varför mm. patchen skulle hålla, vara med och så vidare. Um, så var alla i LLWM-projektet Extremt trevliga och hjälpsamma det eh, Och det märks verkligen att de Vill att man är där och hjälper till mm. eh, Och eh, när min patch var accepterad så, så skrev jag eh, Ett, ett mejl och bara svarade på listan och sa nu är patchen accepterad Och eh, tack så jättemycket till alla som liksom, har hjälpt mig att få Reda ut det här mm. och, deras svar på det mejlet var i stort sett kul att du kunde göra det och vi hoppas att du gör fler patches mm. Så det kändes som ett, liksom, ett väldigt trevligt community. Mm. Med en väldigt bra inställning. För även ifall vi, det var väldigt ett tag folk som funderade på om den här patchen överhuvudtaget skulle gå in. Så var det, väldigt, um, var det en respektfull diskussion kring det hela. För det kan man ju lätt um, se framför sig något så här långtgående projekt där, där någon bara säger mm. som första svar i princip och sen tröttnar man. Och ja, precis. Och det är ju väldigt vanligt i, um, i open source att det tyvärr blir lite not invented here uh, problem. För, mm. för oss Särskilt om man är ny då, i ett community och inte har Jobbat där innan så kan det vara folk som, som har lite svårt att acceptera så, Men jag måste säga att det, det, det märktes inte alls här Och eh, är man intresserad av kompilatorer och liknande saker så är det eh, ja, det, är ett, det, det är ett kul community verkar det som eh, mm. Av min, min interaktioner eh, så, så väldigt trevligt eh, Väldigt bra Kul att få in den patchen. Även uh, fast det inte är världens största patch. <laughs> så mm. får det en att tänka så här att, ja, men jag kan, jag kan nog fixa fler saker i det här. För nu vet jag ju hur, hur det hänger ihop och så vidare. Ja men visst. Så, så det var kul. Uh, så det var väl en sammanfattning. Var, hade du några frågor på, uh, kring det eller? Nej inte direkt. Alltså det är ju häftigt att man kan göra sånt här. <laughs> Man faktiskt kan ta sig och jag tycker det är kul att hela processen funkar också. jag menar Dels det här med mottagandet i LLVM-communityn är ju underbart. Mm. Och sen att också faktiskt processen funkar så att du kunde gå vidare och få uppmärksamma Debbyn på att menar, det här är något, något som borde göras ogjort. Och få respons där och få igenom avpatchningen eller vad man ska kalla det, inom rimlig tid. Mm. Det är ju väldigt, väldigt bra tecken hela vägen igenom det är fint. Japp. Yep. Jag håller med. Eh, mm. Och eh, har varit, ja, som sagt vad det, det har varit eh, väldigt trevligt. Mm. Hur lång tid tog det från början till slut ungefär? Sa du? Men det tog väl två veckor allt som allt. Men det, var ju inte, det är ju inte två veckor eh, jobb. Nej. <laughs> Utan det, var ju, det var ju liksom samtidigt som jag var i Thailand också. så det var ju det var ju ja, många, många dagar jag inte, <laughs> inte grejade med det alls. Men att jag Nej. kanske höll eh, skrev kommentarer i, i eh, review. Eh, ja, I pull requesten mer eller mindre. Och, och man liksom diskuterade saker fram och tillbaka. Um, men och sen så tror jag att jag skrev lite, lite av testcaset i, på hotellrummet i Thailand också. I mm. eh, mellan andra grejer. Men, det. men, ja, men alltså, det tog två veckor ungefär. Alltså. I patchen landade. Mm. Um, så, så, ja. Jag har redan börjat titta på en ny grej som jag håller på att jobba med i, i LLVM också. Blodad tand helt enkelt. Ja, nej men och det är en sån där sak som jag har stört mig på länge i och med att jag har jobbat med de här verktygen länge. Mm. Du så är det. Det någonting som, som, som jag tror att jag kan fixa och, och, och sådär. Mm. Vill du avslöja vad det handlar om eller? Uh, vi får väl se när det, om ja. jag kommer någonstans med det. Ja, ja, ja. Det låter bra. Det är rätt ordning att göra saker i. Ja, precis. Det kan bli ett annat avsnitt av det helt enkelt ja. senare. Eh... Ja, nej, men, så det var väl det jag hade om det. Det var, det var som sagt det var en spännande erfarenhet. Och jag har lärt mig mer om hur LLVM testas. De har varit väldigt intressant och, och välfungerande testsvit också. Mm. Um, så, så behöver man testa mycket som har med binärer att göra då ska man titta på verktygen de har i sitt Open Source Repository för att de har mm. väldigt mycket bra verktyg där. Uh, så det, uh, det, det kan vara värt att använda i andra. Vi, vi får väl se ifall det är någonting som vi kommer behöva använda vid något tillfälle kanske. Uh, man skulle kunna tänka sig att vi kan köra tester på våra binärer för att eh, hitta saker som vi har råkat ut för innan. Till exempel. Ja, just det, just det. Jag får lägga med en länk till det. om man börjar titta efter verktygen också. Ja, absolut. Uh, och uh, ja, men det var väl egentligen, det var väl egentligen bara det. Uh, det här bara? <laughs> uh, precis, men då har vi lärt oss lite grann kanske om hur en Elf. Uh, Uh, en elf-fil ser ut och hur man uh, jag, jag skulle rekommendera om man är intresserad av att titta på liksom, LLVM och, och bygga det så mejla mailinglistan för att folk där är liksom supertrevliga och oftast så får du ett svar. Jag har, alla mina mejl mail till mailinglistan har alltid resulterat i att någon har svarat uh, på det. Ja, det, um, uh, det. Det är ju underbart. Ja, så det är ju liksom Väldigt trevligt att få den typen av respons också. Så det, så det verkar vara väldigt aktivt. Och folk mm. är som sagt var väldigt glada för att få in nya. Eh, nytt folk som, som skickar in patcher så. Mm. Ja. Bra grejer. Open yep, source. Yep. Solskenshistoria. <laughs> ja, sant. kan man väl mm. säga. Det, det, men det är bra när det funkar. För det är ja, ju det är inte det. alltid. Det är ju inte alltid det gör det. Nej, men precis. Man vågar inte riktigt tro att det ska funka det... så bra. Speciellt inte när det är något så stort <laughs> projekt. Ja. Men det är också liksom ganska. Det är ganska proffsiga organisationer bakom det. Alltså de, det många sant. av de jag pratade med jobbade ju på Apple eller på Google. Mm. Um, så, så då blir det ju också att det blir ju inte. Det är ju inte bara folk som sitter hemma och hackar. Utan det här är ju folk som jobbar på LLVM i sitt dagliga jobb. Ja, då blir det ju en annan nivå på det. Jag tror det också. Och sen så handlar det ju om vilken, vilken typ av um, Vilken typ av community man får i det community man förtjänar på ett sätt också. Och det ja, visst. är min, min, av alla talks och, och saker jag har sett av, av Chris Lettner som liksom har varit. Om han, är, även fast han inte kanske jobbar så mycket med LVM för tiden så är det ju han som har satt tonen på något sätt i hur. Hur saker och ting ska diskuteras på mailinglistan Så han mm. har ju gjort det på ett väldigt bra sätt. Mm. Jag. Han verkar vara en genuint trevlig person. Liksom. Ja men det känns så. Av det jag har sett av honom. Ja, mm. ja det är skönt. Yes det var väl mm. det. Mm. Det, var det. Mm. det var det. Vi har lite fler saker att prata om men vi får nog ta det någon annan då, tror jag. Nu ja. är ändå... det ändå. Klockar vi in här också. på. Precis. Mm. Ett par minuter. Mm. Um, jag ska väl säga en, en snabb grej här innan vi avslutar. Är mm. att uh, jag har uh, ersatt min trasiga Windows-dator. Uh, mm -hmm. Äntligen. <laughs> med, en, <laughs> för med en hel, hel dator eller? Med en hel dator, ja precis. Mm. För att, uh, jag har ju haft min Threadripper som jag kör Linux på. Gör, det gör stort sett allt mitt jobb. Mm. Um, och sen har jag ju den här gamla Mac Pro med hundhår i. <laughs> som står här eh, på skrivbordet också. Där jag mm. gör allt mitt Mac-relaterat jobb. Men yep. sen har jag haft en, en, en personlig Windows-dator som jag spelar på. Och som mm. jag eh, också när jag behöver kompilera någonting på Windows så har jag gjort det där. Mm. Mm. Um, den maskinen gick sönder för ett tag sedan. USB-portarna slutade funka. Helt döda. Kan jag inte ah. göra någonting. OS det är liksom helt... Ja. Toktöt. Jag har testat allt. Ja. Mm. Så att, och det var en gammal Intel i 67-70 tror jag. Mm. Um, så, så det är en äldre processor vid det här laget. Så det gick mm. inte att hitta ett nytt uh, moderkort till den heller. Aha. Uh, så efter mycket funderande och så där så kom jag fram till att jag skulle köpa mig uh, ett nytt moderkort och uh, CPU och uh, minne till. Så jag byggde en ny uh, Ryzen 3000 maskin Mums um, um, Till det då. Och då kunde jag återanvända caset och hårddiskarna och grafikkortet och alltihopa Bara liksom bytte ut moderkort och CPU och minne då mm. um, Och uh, uh, den är så nice <laughs> <laughs> Men, för att det här är ju då den senaste generationen eh, Ryzen 3000 Jag har en 3700 så det är 8 cores, 16 threads mm. um, Och um, det som är så fascinerande med det, Om man jämför den med min Threadripper um, Som är 16 cores och 32 -core, eh, threads mm. då, um, Så ligger de inte långt ifrån sig i prestanda för att 3000 har en så otroligt mycket snabbare eh, single-thread performance kurva. Ja. Um, så so, so det handlar om att vi Att min, min nya maskin är kanske 30 sekunder långsammare på att bygga mediaservern än vad Threadripper är. Oj, det var ju ingenting. Um, nej det, det är väldigt lite skillnad alltså. mm. Och det, eh, De har gjort ett otroligt bra jobb i AMD på på att få upp liksom Det som man alltid har hört är Ja ah, det är många kors men de har ingen single-thread performance liksom mm. um, Och Det är inte sant längre mm. Och uh, Om jag vore i Intel så skulle jag vara riktigt rädd För mm. att de här De här processorerna de kostar hälften så mycket som Intels motsvarande delar mm. Och Har nästan samma prestanda mm. um, Men hur många och, generationer är det uh, mellan ja. de, de två processorerna? Det är, det är två. Mycket. Ja, det är, det är inte farligt Nej. mycket. <laughs> Nej, det är, min Threadripper är ju första generationens cell. Just det. Och det här är ju tredje generationens mm. cell. Så. Ja. Uh, det är inte stor skillnad, men de har, de har jobbat väldigt hårt på, på just de här bitarna som de fick mycket mm. kritik för först. Då. Alltså det är ju, uh, och det, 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 också, saker. det Ja, det är ju så roligt att vi har fått många cors i saker som inte är svindyra workstation-bitar. Eller hur? Um, alltså som sagt jag får 8 cores, 16 threads för, för 3 500 för en sån CPU. Ja det är, inte, um, det, är, det är grymt. Och den motsvarande uh, delen ifrån um, från Intel är ju en 9900. Mm. En i 9, det är ju 8, 8 cores, 16 trådar. Mm. Och den kostar 5, 5 7. Mm. Så det är, ju, det är nästan dubbla priset. Mm. Jag blir ju sugen då och då på att bygga någon slags Windows-maskin eller stationär maskin. Alltså dels, ja. ha, dels för att det vore kul att ha en, mera prestanda när jag typ klipper och framförallt exporterar poddar. Det är ju där jag oftast yep. väntar på min dator och det märks det faktiskt skillnad mellan min trötta Macbook och en annan dator. Men också så, vi, så ska ju det komma, Oculus ska ju släppa en, en sladd som gör att du kan använda Oculus Quest som jag har som ett headset till en ah. stationär dator också och spela Steam VR-spel och alla stationära VR-grejer. Och det är lite sådär ah. halvlockande. Ja, det är hela, så hela grejen med att kunna streama skrivbordet in till VR och sånt där, det, det är fräckt. Absolut. Ja, vi får ja. se vad som händer. Ja, nej, men alltså, du, kan ju, du kan ju bygga en, i dagsläget så kan du ju bygga en väldigt kraftfull stationär dator för runt 10 000. Ja. Um, och det är ju, jämfört med hur det var för några år sedan. Så går det ju liksom inte riktigt att jämföra. Nej, um, eller jämfört med att köpa en Mac för den delen. Eller jämfört med att köpa en Mac. Ja, nej, det är ju alltså inte samma ens... Saker, men det är... ändå. Nej, det är ju inte ens riktigt på samma skala. Liksom. Nej, så är det Um, så nej men eh, rekommenderas eh, hårt att titta. Mm. Jag skulle säga att eh, gör utveckling eller eh, även om du spelar mycket och så på, på, en, på en stationär dator. Så tänk dig för extra innan du köper Intel bara av Reflex ja, nu för tiden. För, för att jag tror att det är många som har tänkt så att det är liksom AMD är ju eh, inte lika eh, bra. Mm. Um, och det har ju varit sant under en väldigt lång tid. Mm. Men jag ska säga att i och med den senaste generationen här så är det, uh, är det nästan synd om Intel med tanke på <laughs> hur deras marknadsposition ser ut med, jämfört med de här delarna som man mm -hmm. får ifrån AMD. <laughs> um, så, så absolut, 100% rekommenderad. Det finns, det, finns, det finns ett par Kaviets ifall man bygger ett Ryzen 3 system. Jag spenderade mycket tid till att liksom hitta rätt delar och sådär. Men mm. det som du ska tänka på om jag ska ge liksom folk ett tips. Om du köper ett, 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 ett Ryzen system. Så se till att du hittar minne. Som klarar av att mata processorerna tillräckligt snabbt. Okay. Mm, och um, du behöver ha. Eh, hög frekvens och låg latency på ditt minne. Mm. Um, ju, ju högre frekvens och ju lägre latency du har på ditt minne desto snabbare kommer dina processorer gå. Mm. Eh, jag, jag köpte 3200 MHz minne i, med um, CL14 latency. Ja, just det. Um, ja, det är de siffrorna. men, Ja, precis. Det finns, det finns jättemycket bra guider på internet. Det är bättre att ni tittar på en sån än att ni lyssnar på mig. Men, men, men <laughs> som jag förstått det när jag har tittat runt. Så är den stora dealbreaken för hur mycket prestanda man får ur sitt, sitt ryzen system. Har väldigt mycket att göra med minneshastighet och latency. Mm. Så det är, det är värt um, att läsa på lite helt enkelt. Det är värt att läsa på och inte bara mm. köpa. Det billigaste Bill minnet. Nej, det. Uh, utan, utan vill du ha full prestanda. Och nu menar jag. Det, minnet är fortfarande billigt. Med tanke mm. på hur. Jag fick 16 gig av det här ganska dyra minnet. Då, mm. uh, för 1800 kronor. Um, <laughs> det är så också ingenting i sammanhanget. Nej. Uh, så, så det är liksom inte. Det är inte mycket pengar. Och sen så. Uh, en sista bit kring det hela är att. Du behöver inte ha den senaste generationen. Moderkort mm -hmm. För Ryzen 3 Det är praktiskt um, de, är, de är fullt uh, kompatibla äldre kort um, det så, så det jag gjorde var faktiskt att om du ska köpa den senaste generationen kort från AMD um, Så ligger de på 3000 kronor ungefär, moderkort mm. uh, Men jag kom undan med att köpa ett moderkort för uh, 1300 kronor um, För att jag behöver ingen wifi på min stationära dator jag behöver eh, inte support för den senaste eh, PCIe4 eller vad det är. För det finns mm. inga delar som klarar av att använda den bandbredden. <laughs> um, och, och då kan man köpa ett kort som inte har så mycket features och, och som är fortfarande kompatibelt. Det är en äldre generation av kort men de är fortfarande mm. kompatibla med den senaste CPU. Ja det lönar sig att veta vad man behöver. Ja, det, det, det lönar sig alltid och det finns som sagt för pc Builder Guide på Reddit. Eh, Linus Tech Tips på, på YouTube, han gör jättemycket build Guides och sånt. Och mm. det finns, så det finns väldigt mycket bra information att mm. eh, hitta om man, om man är intresserad. Det är farligt sugen just nu alltså. Ja, <här> <här> yep. eh, det är bara att höra av sig om eh, ja. du behöver någon hjälp. Precis, jag ska bara klara av lite andra saker först. <här> <laughs> Precis, det är väl så. Som vanligt. Ja, yep. jag, jag sålde faktiskt en gammal iMac som har stått här på mitt kontor väldigt länge. Mm. Uh, och fick faktiskt tillräckligt mycket pengar för att köpa det här systemet. Så, oh, nice uh, De håller högt värde, gamla. Mm. Alltså det var en 2013 iMac. Så ja. den är ju gammal alltså. ja, verkligen Men jag fick ändå ut, ut 8000 för den. Ja, det är ju Underbart. Alla nöjda liksom. Uh, alla är supernöjda, ja. mm. jag är, Framförallt jag. <laughs> <laughs> ja Men jag, jag tror väl det var allt för den här veckan och så får väl vi väl oss igen nästa vecka. Då mm. vi har lite uppdateringar omkring saker och ting. Mm. Eh, så blir det. Men eh, ha det fint yep. så hörs vi igen nästa vecka. Let me put it this way Mr. Raymer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.